Då kör vi! Det där är introt. Tycker du inte? Va? Ska du köra bättre eller? Va? Det var introt. Hej och välkomna allihopa till Dunder Spelar. Idag kör vi i, vad heter det här? Jobs heter det väl? Come Out to Play heter det. Come Out to Play två. Part 2. Walter Cam! Adrian Cam. Andreas Cam. Varför är jag här för? Jag vet inte. Ska jag typ ta ready på eller aha. Ha, okay, snutarna. Nej. Eller i och för sig, vi är ju runners. Oh. Varför ändrar någon kostym på mig för? Nej, det är nog jag som gör det. Men ska vi göra så att runner är själv eller kan, måste det vara två mot två eller skitsamma vi kör. Ja, vi kör bara. Jag kallar ett bra team. KBK, KBK, KBK. Okej, Adrian, nu vinner vi. Vi har ju vapen. Va? Okej, vad ska vi göra för någonting? Nej, vänta. Vad går du ut på? Vi tar sig någonstans, så sa det att... Avoid the hunters and reach the escape zone. Okej. Okay. Ja, okay, du ser att de är där borta. Ja, men jag hinner avoid dem. Men alltså, vi är hunters då, okej. Okay. Ja, vi ska döda dem. Jag tror de bara har ett liv och sånt. Ja. Men Walter Cam! Adrian Cam! Andreas Cam! Nu kör vi. Andreas Cam, frågetecken. Andreas Cam. Alltså, jag måste bara kolla på mappen här och se... Det är väldigt nära. Eller det är bara några blocks härifrån. Ja. Oh shit, de kommer. Jag byter inte bort mitt vapen. Ja, men det är klart, det är bättre utan. Va? Jag körde rakt in i en vägg bara. Du skopar de här. Vänta, man får inte ramla av motorcykeln, Kalle. Får man inte? Nej, jag dog då. Oj. Andreas, är du är snart framme? Jag har ingen aning om vart det vi ska. Yes! Jag tror jag hamnade på sämsta spanstället någonsin. Jag kommer inte ut därifrån. Jag fick Andreas. Nice. Vad fan Adrian, var fick du det där vapnet ifrån? Det är bara, kolla, vi har alla vapen. Va? Varför körde jag med det där tråkiga då? För att du visste inte att vi hade alla vapen. Nej! Oh, oh, yes! Jag ger dig! Suicide, jävlar! Yeah. Vi vann! Winner! Vad jävla! Winner, winner! Ja, men det var bra. Vi nu, har vi kört en liten testrunda här. Nu har vi kommit in i det. Nu kommer vi in i det här. Du vet vad du gör. Det finns fett med vapen för de som är runners. Ja. Fett med vapen. Jag älskar fett med vapen. Bra. Då kommer du gilla det här. Fast ni kommer ju vara runners nu. Nej, ni är runners. Ja, tvärtom. Jag tänkte tvärtom. Ja. Okay. Ja, det är fattande. Vet du, Kalle, vi kör med rock launcher, va? Ja, det kör vi såklart. 5 skott har vi på den. We better make it count. Hej nördar, jag ser det på mappen. Och nej, Andreas. Jag tänkte ta en springa. Nej, man fick inte sätta sig upp på motorcykeln. Man bara, nej, du får spåna om. Ja, man måste vara på motorcykeln. Se det som typ... Ouch! Nej, jag vill inte dö. Jag missade honom. Tog du honom, Andreas? Nej! Plockade honom! Kalle! Vad var du? Kalle körde väl taktiskt, helt enkelt. Fan är Kalle. Här har vi Kalle Cam. Nej, vad fan? Nej! Jag missade så jävla mycket. Viva la douche heter vårt lag. Viva la douche. Vi är från Örebro. Okej, nu kör vi. This time. Jag undrar hur många så här skämt det finns i Vivalla där de säger Vivalla, Vivalla. Ja, ett åtminstone. Ja, men alltså det är så här olika sportlag tänker jag. Det är så här, alla sportlag någonsin heter Vivalla, Vivalla. Vadå, det är inte så att ett sportlag heter Vivalla. Nej, men alltså de vill ju heta typ så här, du vet så här, Stockholm Rockers. Ja, jag är ledsen, jag förstår ingenting. Stockholm Mean Machines, då heter de Vivalla, Vivalla. Okay. Mean Machines. De heter ju så. Yeah. Där har vi ett namn som inte jag vill ta del av. Men amerikansk fotboll då? Jag tycker inte om amerikansk fotboll. Men rugby då? Det är typ samma sak. Det är exakt samma sak. Inte alls samma sak rugby för män. Wow. Vänta, wow. Det kan inte vara på taken. Det kan inte vi komma upp. Nej, och. Jag är på taket. I'm picking them up, boy. Vänta, vi är vildvittrorna. Kaa, kaa. Jag hatar vildvittrorna.
Det är de bästa i hela Ronny Röda. Hon är borta! Borta! Men Andreas, lägg benen på ryggen. Men då kan du inte springa. Andreas, roligt skämt det. Kommer du från Trelleborg? Ja, det hör ni på min dialekt. Trelleborg? Oh, jävlar vad jag flög. Dog du inte? No sir, no I did not. Sorry. Aja, Maja. De la soy. Nej, jag kan inte. Det finns en anledning varför inte jag gått på spanska klasser. Varför gick du aldrig på spanska klasserna? För att jag har en annan antagligen. Nej, det kommer inte ihåg. Andreas, spring. Spring. Spring inte, Andreas. Dö. Jag kommer späckhuggan. Men nu säger ni olika saker. Spektata Kalle, så ja. Vi får Kalle Kem. Men jag kan inte spektata honom. Alltså jag kör in i dåliga områden hela tiden. Bad neighborhoods. Där alla är sura. jag kommer ingen vart. De bygger något i vägen hela tiden. Kom igen Andreas. Nej, kom inte igen. Alltså, du är ju aslångt, vad fan. You got this shit, det är inte så långt. Jag trodde du var typ runt här. Jag trodde du var typ runt här. Yes, vinnare är vi, vinnare är vi. We are winners. Vi är de vinnaren. Jag tror det går att vinna ifall man gör det bra. Alltså, jag vet, hur långt ska vi? Det känns som att alltså, Kalle, ska vi bevisa att man kan vinna nu? Ja, det gör vi. LOL. Jaha, eller hur? Jag instämmer, Adrian. LOL. LOL. Jag tycker inte alls det är LOL. Jag tycker inte det. Jag tycker det är lite för hardcore parkour. Jag tror du skulle säga på det där ett tag. Ja, jag tänkte säga det, men sen kom jag på att du klarar inte av det. Det finns det där. På det! Det finns ju såhär spektakulär porr när de håller på och voltar och sådär som heter porrkår. Och så kan man ju också anmäla sig till porrkåren. Är det deras brandkår? Ja, okej. Och du undrar vad de gör med den där stången. Alltså jag tror jag och Andreas... tror jag Andreas har gjort en rekord här. Ja, ni förlorar ju rekorddeligt i alla fall. Oh la la, hola bala, por favor. Alltså, nu... Ja. Där har vi dem. Hoppa, nu parkorar vi. Nu porrkorar vi. Ja, det är nästan porrkorar där uppe. Ja, men det gör inget. Vi får ju spåna och de tar tid på sig. Kom igen, vi porrkorar vidare. Porrkorar fel. Nej, dog du? Nej, jag klarar mig, men jag får ta en längre väg. Oh la la. Vad drar du på bakom mig? Är de bakom dig? Det är okej. Är de bakom dig? Det är okej. Vi har också en speciell dialekt i porrkåren. Alltså, nej. Vart är de? Jag vet, de är på andra sidan. Andra sidan. Det är typiskt som där. Det är typiskt som de ska alltid vara på andra sidan hela tiden. Så jävla dåligt tycker jag ändå. Hur går det, Adrian? Jag står här och väntar som ett rovdjur. Jag tror att där kommer porrkåren. Nej, jag hittar dem. Gick rakt in i fällan här. Första in i fällan. Åh, Kalle! Du räddade mig inte! Jag kommer inte därifrån, jag är fast här. Jag tror jag går in och plockar Kalle nu. Vet du vad ditt namn rimmar på, Kalle? Mm. Balle, faktiskt. Shit. Att det ändå tog över 120 avsnitt i den femte kom. Det är ändå bra. Kalle är fast! Du kan vara en röv, Walter. Ska du spränga upp där? Det går inte ens. Du är fast för allt. Fuck, kom jag ut härifrån. Du är fan fast. Du hittar... Åh, nej! Kom igen, Andreas. Ja, nej, Kalle! Jag ska döda honom. Mammen! Kalle! Mammen! Kalle Balle. Slow down! Åh, jävlar! Looking good! Aj. Undrar hur många gånger det där skämtet har dragits på kvällarna när vi sitter och spelat. Allt för många. Nej, han spelar för dig! Det kan vara till min fördel. Han är ju typ odödlig. Nej. Jag gick inte skjuta på honom. Ja. Ditt lilla rovdjur, Andreas. Va? Kalle blinkar på kartan. Vad är det för fel? Oh shit, han börjar närma sig sakteliga. Kalle, du är inte! Musse Pigga, kom iväg. Alltså jävla staket överallt! Kalle, du är inte! Kalle, kom igen! Fan, vi måste döda Kalle nu. Kom igen, kom igen. Kalle, gick det inte att hoppa över? Nej. Vilka skitbuskar. Nej! Jävla Georg-buskar. Nej! Kalle! Andreas! Åh, det blixtar så episkt! Andreas! Kom igen! Men hur... Kalle! Det var tre shotgun-salvor! Hur överlevde du? Ni måste ha... Alltså, Kalles final stand måste ju ha super-episk musik bara. Det beror på hur han dör.
Ja. Jag känner, alltså jag vill att du ska ha haft episk musik så här, sen jag drog Kalle Balle skämtet där drar episka musiken igång. Så nu får de lite så här. Ja! Det finns en gud. Ja, du är en balle. Och han heter Adrian Tyrskiewicz. Jaha, jag trodde jag trodde på dig så mycket, Kalle. Jag var så nära, vi hade typ ett quarter of a life. Oh, oh yes. Det är jag och Andreas som är douche squad. Vi vill ha douche. En douche squad kan jag hålla med om, men om ni är bra, vet jag inte. Sa ni aldrig att ni var, eller? Nej, vi är inte bra. Okej. Okay. Kalle, jag tacklar, du skjuter, okej? Okay? Absolut. Sure. Det låter som en jättebra idé. Andreas, har vi någon taktik? Jag tänker ta fram ett vapen. Jag ramlar. Ja, det var jag. Va? Jag kunde gå upp på den igen. Ja, du kanske har en liten window. Window of opportunity to get dumma sickor igen, va? Fan, är Andy någonstans? Där. Oh, Andy Talltree. Den mest okända skurken i hela världen. Men allt det skulle ändras över en natt när Andreas tog löpningen. Tappade byxorna och alla bara såg och de bara skrev det i alla löpsedlar. Bara, nej! Andreas, du förklarar dig själv! Rumpan bara... Fan, Adrian! Du förklarar dig själv! Wow. Wow. Hej, Andreas! Du förklarar dig själv, sa han! Haha! Död, hur ska du kunna klara dig själv då? Ja! Ja! Nej! Ah, det är det! Jag älskar dig, Kalle! Jag älskar dig! Åh, chanser! Jag älskar faktiskt Kalle. Ja, det var bra taktik. För att jag fick 13 000 dollars på GTA. Och det gör så att jag älskar det. Alltså, vi förlorade. Vem som helst faktiskt. Jag visste att vi skulle vinna hela tiden. Kalles makalösa run han hade där i slutet. Ja, men det var det. Ska vi avsluta avsnittet här? För all del, för all del. Hej då. Och ja, du kan dra. Ja, om ni gillar våra GTA-videos, vi släpper dem på måndagar, onsdagar och fredagar. Om ni gillar den här serien, jag vet att många gör det, så får ni jättegärna prenumerera på Dunderspelare så att ni inte missar när de kommer ut. Och tumma gärna upp den här videon om det här var någonting som du tyckte om, någonting du gick igång på kanske till och med. Ja, det var ju trots allt porrkåren med. Ja. Vi uppskattar väldigt mycket när ni klickar upp våra videos. Det värmer. Så gör gärna det om ni tyckte om det. Så syns vi i nästa GTA-video. Sämsta sätt att säga på klicka upp. Toodles! Hejdå.